När sabbaten var över köpte Maria från Magdala och Maria Jakobs mor och Salome välluktande krydder för att gå och smörja honom. Tidigt på morgonen efter sabbaten kom de till graven just när solen gick upp. Och de sa till varandra, vem ska rulla undan stenen från graven åt oss? Men så fick de se att stenen var bortrullad. Den var mycket stor. De gick in i graven och såg en ung man i lång vit dräkt sitta där till höger. Och de blev förskräckta. Men han sa till dem, var inte förskräckta. Ni söker efter Jesus från Nasaret, han som blev korsfäst. Han har uppstått. Han är inte här. Se, här är platsen där han blev lagd. Men gå och säg till Petrus och de andra lärjungarna, han går före er till Galileen. Där ska ni få se honom som han har sagt er. Då lämnade de graven och sprang därifrån, darrande och utom sig. Och de sa ingenting till någon, för de var rädda. Peace.
Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Välkommen hit att fira gudstjänst tillsammans med oss i Immanuelkyrkan. Jag hoppas att våran påskdagsgudstjänst ska få bli en härlig påminnelse för dig om det hopp vi äger tillsammans i Kristi uppståndelse. Och för dig som firar din första påskdag i och med den här gudstjänsten, så hoppas jag att vår gudstjänst ska få väcka lite nyfikenhet på vem den här Jesus egentligen är och vad hans uppståndelse har med ditt och mitt liv att göra. Jag vill läsa några verser till i förlängningen på den bibeltext vi nyss lyssnade på. Sedan visade han sig också för de 11 medan de låg till bords. Och han förebrådde dem deras otro och halsstarrighet, då de inte hade trott på dem som hade sett honom uppstånden. Han sa till dem, gå ut över hela världen och förkunna evangeliet för hela skapelsen. Den som tror och blir döpt ska bli räddad. Vi ber tillsammans. Tack Herre att vi får fira din uppståndelse idag. Tack att vi får fira att det som hände för 2000 år sedan också är en levande verklighet. Idag i Örebro och ut över hela världen. Jag ber dig att du skulle möta oss där vi befinner oss framför en skärm någonstans. Herre, möt oss med din heliga ande och påminn oss om din obegripligt stora kärlek till oss. Hjälp oss att stilla oss och landa för några ögonblick i vad du har gjort för vår skull. Amen. Never forget. What is done for me? What is done for me? I've never, no, no, never.
skriver Paulus i andra Timoteusbrevet: minns att Jesus Kristus, ättling till David, har uppstått från de döda, enligt mitt evangelium, för vars skull jag far illa och till och med har satts i fängelse som en förbrytare. Men Guds ord har inte fängslats. Jag uthärdar allt för de utvaldas skull, för att också de ska vinna frälsningen genom Jesus Kristus och evig härlighet. Detta är ett ord att lita på. Ty om vi har dött med honom ska vi också leva med honom. Härdar vi ut ska vi också härska med honom. Förnekar vi honom ska han också förneka oss. Är vi trolösa förblir han trogen. För han kan inte förneka sig själv. Under nästa sång så samlar vi in en kollekt. Vi delar med oss av de resurser vi har fått. Det är en kristen praktik att inte hålla inne i det läget utan dela med generöst. Pengarna vi samlar in, de går till vår verksamhet här i Örebro och ut över hela världen. Samtidigt som vi firar påsk så firar våra vänner i Centralafrikanska republiken påsk. Det samfundet EEB, baptistsamfundet i landet, är vi med och stöttar. Vårt stöd möjliggör pastorsutbildning och andra ledarutbildningar. Och vi är med och möjliggör så att människor kan starta kooperativ och företag. Vi är med om att sprida evangelium, både i ord och i handling. Både i fungerande företag och i fungerande församlingar. Den senaste perioden så har EEB, samfundet där nere, fått hälsa 11 nya församlingar välkomna. Ett samfund med 80 000 medlemmar som växer. Där människor får höra talas om Jesus och erfara kraften i påskens budskap. Var med och sjung och var med och ge. Tack för att du möjliggör en hel massa bra grejer runt om i världen. Yeah.
En av de grejerna jag verkligen uppskattar med att fira påsk är att en gång om året få stanna upp inför Jesu uppståndelse. Det gör vi ju såklart oftare än så, men att en helg om året verkligen få grotta ner sig i Jesu uppståndelse tycker jag är fantastiskt. Vad tänker du, Rebecka? Alltså, påskens budskap om Jesu uppståndelse, vad innebär den på ett personligt plan? Ja, men jag tänker att den innebär seger, att Jesus, han har ju vunnit över döden. Mm. Och att han lever, och jag har fått lära känna och erfara honom och hans kärlek. Och jag tänker liksom responsen på det yttersta uppståndelsen är att jag har fått döpa mig. Ja. Och då har jag fått dö och uppstå tillsammans med honom. Det knyter liksom an väldigt tydligt till Jesus uppståndelse. Det är ju en av anledningarna att vi ibland har dop på påskdagen. Nu har vi inte det just den här påskdagen, men ofta har vi ändå det. Men det är ju det individuella planet. Om du ska ta något, Rickard, alltså, vad tänker du om påskens budskap om uppståndelse i relation till hela församlingen, till gemenskapen? Ja, men det knyter kanske till dopet väldigt tydligt också, tänker jag. Att vi är de döptas gemenskap, och varje gång vi träffas, varje söndag vi träffas, varje gång vi delar bröd och vin i nattvarden, så återupplever vi och återknyts vi in i den där erfarenheten. För mig betyder det väldigt mycket att dela det tillsammans. Så någonstans tänker du att påsken återkommer oftare än en gång om året egentligen? Egentligen varje söndag. Ja, jag är med dig. Sen när man läser påskens texter, så relativt nära efter påsken kommer ju Jesu missionsbefallning, eller han säger att vi ska gå ut över hela världen och göra alla folk till lärjungar och förkunna evangelium för hela skapelsen. Hur tänker ni runt det i relation till liksom uppståndelsen, uppdraget och uppståndelsen? Är de där ihop? Missionsbefallningens innehåll är ju egentligen att gå med den försoningen med Jesu död och uppståndelse till varje människa, så att den blir individuell erfarenhet. Och kraften, tänker jag, för att göra det, orka det, klara det, kommer också ifrån uppståndelsen. Så det hänger jättenära ihop. Och vi vill att människor ska få uppleva den där segern i deras liv. Att Jesus har liksom dött för deras liv och lever för deras liv. Det är liksom, tänker jag, det är liksom den där erfarenheten vi vill att människor ska få uppleva. Ja, men för det är ju någonstans, tänker jag, och det tror jag vi delar. Alltså, när man drömmer om sin församling och det sammanhang man finns med i, så nog drömmer man om en gemenskap där de erfarenheterna både får göras och får delas. Tänk att få vara med i en församling där både gamla och nya människor får komma till och göra den där påskerfarenheten. Oh.
Så här står det i fjärde Mosebok 23. Gud är ingen människa. Han ljuger inte. Han är ingen dödlig som ändrar sig. Vad han har sagt, det gör han. Och vad han lovat, håller han. Jag flyttade till Örebro hösten 1993 och insåg väldigt snart att jag bodde i en stad med ett allsvenskt fotbollslag. Redan den hösten började jag regelbundet gå till Eiravallen och kolla, och jag stod högst upp på de här träläktarna som svajade bredvid gamla trä. Den hösten slutade ÖSK på kvalplats, och det var väl bara ett mål ifrån att vi skulle flyttas ner det året. Men sen säsongen 94, då hände någonting som skapat en livslång passion för svartvitt i mitt liv. Dala Dahlqvist tränade laget, och profilerna var Miroslav Kubistal, Mattias Jonsson och Anders Karlsson. Inför 94 så värvades en enda spelare. Och det är anmärkningsvärt med tanke på resultatsäsongen innan. Men det var inte vilken spelare som helst. Det var Arnor Gudjonsson, som egentligen var alldeles för bra för att spela i Örebro. Och som laget spelade 94. De gjorde mål i varenda match. Kuba blev en legend, och Arnor fullständigt dominerade. Ända in i sista matchens sista kvart såg det ut att bli guld för Örebro den säsongen. Men så gjorde Göteborg mål i sin match, och då spelar det ingen roll att Örebro vann mot Malmö. Åren har gått sedan dess, och jag vet att en del av er som ser det här har en betydligt större passion och mycket längre passion än vad jag har. Ni har troget följt klubben i många år. Visst, spelet har inte alltid varit särskilt bländande, och vi har åkt ur allsvenskan två gånger sedan dess. En gång på grund av Lars-Åke Lagrell och en gång på grund av Tobias Gran. Men hur som helst, det finns olika slags supportrar. Och det som skiljer dem åt, det är troheten. Det finns de som bara går de där ljumma sommarkvällarna när storlagen kommer på besök. Och det finns de som bara går till vallen i de perioder då sportklubben spelar bra. Medgångssupportrar, det är ingen vacker grej. Publiken, den kommer och går, men troheten, den består. Så tänker vi som är verkliga supportrar. Det finns nämligen de av oss som inte tvekar att gå även en novemberkväll när det regnat på snedden och Boden kommer på besök i Superettan och allting är botten. Och så finns det de av oss som kommer även om Örebro har förlorat 5 matcher på raken och spelat oavgjort alla andra. Vi håller ÖSK troget i minnet. Varje liten framgång, varje bitter förlust på övertid, varje halvduglig spelare, vi minns det där, för vi vore laget utan oss som supportrar. Vi har inga guldmedaljer, men vi har stolthet, hjärta och passion. Den här predikan kommer fokusera på trohet, Guds trofasthet och vår trofasthet. Och jag återkommer till det här med supporterskap. Att minnas är en kristen kärnsyssla. Att minnas Guds skapande hand, att minnas hur Gud har befriat sitt eget folk ifrån slaveri ut i friheten. Att minnas det Gud har lovat och minnas allt det Gud har gjort i sin nåd. Och så finns det något som vi alldeles extra behöver minnas. Paulus uppmanar till det i den här texten som Johan läste förut. Minns att Jesus Kristus har uppstått från de döda. Av allt som vi kan minnas och ska minnas, så är alltså uppståndelsen ytterst väsentlig att hålla i aktivt minne. Det finns andra saker, mer eller mindre perifera, som är värda att minnas och hålla fast vid. Men det finns inget som är så centralt att minnas och leva med som att Jesus Kristus var död men har uppstått. Och det är därför som den här gudstjänsten idag är årets viktigaste gudstjänst för oss. Allt i vår tro hänger på att Jesus Kristus är uppstånden, att vi tror det och att vi minns det. Varför är då det här så oerhört viktigt? Jo, för det första är Jesu uppståndelse från de döda det slutgiltiga, det avgörande och fullständigt oemotsägliga beviset att Jesus Kristus är Guds son, vår räddare, hela mänsklighetens herre och räddare. Uppståndelsen säger att Jesus är den som äger all makt i himlen och på jorden, och att han är den genom vilket allt en dag till slut ska sammanfattas. Du och jag, vi lever i en värld full av möjligheter och alternativ, och det gäller även för det andliga området.
Vi kan höra både här och där att det är klart att det finns många vägar som leder till Gud. Men jag tänker att det kan inte vara sant. Därför att om Gud har en viss standard, om Gud har en resning, så kan ju inte vilken dypöl som helst innehålla vatten ifrån Guds klara källflöde. Om Gud är kärlek, om Gud är helighet och barmhärtighet och nåd och sanning, så behöver liksom vägen spegla slutmålet. Det måste finnas ett samband där. Så i en värld med en symfoni av andliga möjligheter och alternativ, hur vet vi vilken röst vi ska lyssna på? I Romarbrevet 1 står det så här. Evangeliet handlar om hans son som genom helighetens ande med kraft har bevisats vara Guds son efter uppståndelsen från de döda. Kanske lite krångligt språk i den här versen, men det betyder alltså att Gud uppväcker Jesus från de döda, och detta bevisar att Jesus är den enda av alla möjliga röster och berättelser och alternativ vi lever med. Den enda som uppenbarar Gud helt och klart och fullt. Hur ska vi alltså veta vem vi ska lyssna på? Jo, bland alla tänkare och filosofer och andliga giganter som har funnits genom historien, så är allihopa döda och begravna. Du kan resa till den plats där gravmonumentet står, där de har grävts ner i jorden eller där de har bränts på bål. Men med Jesus är det annorlunda. Därför att Jesus har lämnat en tom grav efter sig. Hade han inte uppstått så hade vi knappt minns honom annat än som ett litet kommatecken i historien. Men nu är Jesu grav tom. Och därför kan vi tro på honom, och därför kan vi lita på att hans kraft kan vända våra liv rätt, och hela den här världen rätt för den delen. Så lyssna på honom som uppstått från de döda. Den andra anledningen till att det är viktigt att minnas uppståndelsen, det är att uppståndelsen också bevisar att någonting alldeles unikt har hänt med oss som människor. För den som tror på Jesus så finns det räddning, och vi får nåden att ta emot ett nytt och evigt liv med honom. Hur går det till? Jag läser från Romarbrevet igen. Genom dopet har vi alltså dött och blivit begravda med Jesus Kristus. För att också vi ska leva ett nytt liv så som Kristus uppväcktes från de döda genom Faderns härlighet. Nu rör vi väl någonting som är för väldigt påtagligt livsförvandlande för oss. Den död och den uppståndelse som hände Jesus händer också oss. Vi liksom infogas i den när vi tror på Jesus och tar emot honom, när vi döps. Och när det händer, när vi delar denna död och uppståndelse tillsammans med Jesus, då vänds våra liv rätt. Redan nu ger oss andens liv genom Jesu död och uppståndelse. Redan nu så kan vi leva för Gud och med Gud. Uppståndelsen visar alltså, om vi ska säga det på ytterligare ett annat sätt, uppståndelsen visar alltså att vi är djupt älskade och omfamnade av Gud. Den Gud som vill rädda oss, som vill förvandla oss och som vill göra oss hela och hållna i hans liv, i hans närhet. Uppståndelsen är det bländande beviset på Guds trofasthet. Att Gud är på vår sida och arbetar för oss och med oss. Den tredje anledningen till att vi behöver minnas uppståndelsen, den finns i de här raderna som Johan tidigare har läst då. Minns att Jesus Kristus, ättling till David, har uppstått från de döda. Paulus betonar alltså att vi ska minnas att en ättling till David uppstod. Varför är det viktigt? Jo, uppståndelsen bevisar att Jesus är den Messias, den kung ur Davids släktled som Gud har utlovat, som profeterna och poeterna genom hela gamla testamentet har skrivit om. Messias, befriaren, återupprättaren, han som ska komma. Messias är en fredens furste i gamla testamentet. En person som ska utbreda Guds fred och Guds harmoni. Som ska komma med Guds rättfärdighet och läkedom till varje människa och till varje folk. Och varje språk och varje nation och ut i hela skapelsen. Det Paulus säger är att uppståndelsen bevisar att Jesus är precis den där Messias. Vilken alla förväntningar knyts till. Jesus är den Messias där all vår längtan efter sammanhang och mening och hopp och framtid sammanstrålar
och förverkligas. Alltså, Gud är trofast. Det visar uppståndelsen. Guds löften står fast och Gud viker inte en tum ifrån det han har för avsikt att göra. Och detta är värt all vår lovsång. Tillbaka till min berättelse om att vara ÖSK-supporter. Det går alltså att vara antingen en medgångssupporter eller en verklig supporter. Paulus som skrev den här texten som jag håller på att predika ifrån skulle verkligen kunna ha varit en medgångssupporter och varit ursäktad med att vara det. Han har på grund av att han har utfört uppdraget att förkunna om Jesus, det goda budskapet om Jesus. Han har satts i fängelse, han har misshandlats och han har arbetat sig själv till sin egen bristningsgräns. Men ändå så skriver han: jag uthärdar allt för att också det ska vinna frälsning genom Jesus Kristus. Jesus supportrar behöver alltså stå kvar i den goda kampen oavsett framgång eller motgång som går att mäta. Oavsett vinst eller förlust på det personliga planet, oavsett det. En supporter till Jesus finns därför att det finns ett högre pris att vinna. Som inte bara handlar om ditt eller mitt individuella välmående. Som inte beror på graden av framgång som våra liv har. Alltså typ stolthet, hjärta och passion. För även om en individs liv kan bli kringskuret som för Paulus i fängelset. Så kan det goda budskapet om Jesus Kristus aldrig någonsin sättas i fängelse. Paulus hade valt att bejaka kallelsen att utföra uppdraget som Jesus sände sina lärjungar på. Det vi hörde läsas ifrån Markus 16. Gå ut över hela världen och förkunna evangeliet för hela skapelsen. Den som tror och blir döpt ska räddas. Den uppmaningen
De verserna är det allra viktigaste fokuset för oss som tror när vi tillsammans försöker klura på vad uppståndelsen får för konsekvens i den här världen. Uppståndelsen betyder att alla människor, varje människa, behöver få möjlighet att ta emot det liv och den kraft som finns i Jesus Kristus. Uppdraget kommer förstås behöva utföras på väldigt många olika sätt och med väldigt många olika gåvor och personligheter inblandade. Men det behöver ske. För Gud vill att varje människa ska få möjlighet att andas in, ta emot hans eviga liv. Varje människa, hela skapelsen, det är det här som är Guds avsikt. Och den kan aldrig sättas i tvångströja eller spärras in eller nedprioriteras av vår egen agenda. Därför att Gud har målet i sikte och han arbetar bit för bit med sitt folk, genom sitt folk, för att hans goda vilja ska ske. Och det här uppdraget, den här avsikten är Gud djupt trogen och överlåten till. Det är därför Paulus förblir trofast och trogen, eftersom Gud är trogen. Och det är det som Paulus gör när han skriver den här texten. Han uppmanar Timoteus och oss att på samma sätt hålla fast och minnas och hålla ut och härda ut. Att förbli trogna, för Gud är trogen. För visst prövas din och min trohet till Gud då och då. Det finns både saker på insidan av oss, i våra egna begär skulle man kunna säga. Och runt omkring oss i vår egen kultur. Det finns företeelser och tendenser som försöker övertyga oss om att det där med att tro på Jesus, det går ju inte. Det är inte värt mödan att kämpa för det här. Att vi ska ge upp uppdraget på Jesus. Vi frestas hela tiden att tro att det vore bättre och framförallt enklare att ge efter och släppa taget om tron på kraften i Jesu uppståndelse. Så vad ska vi göra för att stå emot frestelsen? Jag är till exempel övertygad om att om vi är noggranna att firas och minnas och tillbe och följa tillsammans, så hjälper det oss. Förstås hela året om, vardag som söndag vi möts, men också på det här sättet som vi gör idag. Genom att noggrant minnas och fira påsk, så hjälper det oss att hålla fast, att orka kämpa, att få ny kraft, ny tro och ny uthållighet. Både för oss som individer och för oss som församling. Det här betyder någonting. Det här gör all skillnad i världen. Alltså, Gud är trogen. Därför kan vi vara trogna supportrar. Det beror inte på oss, utan allt beror på Gud som är trogen och förblir trogen. Gud är aldrig, aldrig någonsin en medgångssupporter. Gud står kvar oavsett vad som händer, även om vi håller fast eller inte. Och det här är befriande. Gud söker oss. Gud inbjuder oss i det här. Gud vill oss väl. Vill inte vi, så backar Gud undan och respekterar det. Men om vi längtar, när vi längtar, när vi söker och när vi strävar efter det här, när vi ber och längtar, så möter Gud oss. Tillbaka till bibelordet från början. Gud är ingen människa. Han ljuger inte. Han är ingen dödlig som ändrar sig. Vad han har sagt, det gör han. Vad han har lovat håller han. Jesus Kristus är uppstånden. Thank you.
Nu finns en möjlighet för dig att be med en överlåtelsebön. Du och jag kan få sätta ord på vår längtan och vår vilja att ge oss till den Gud som troget går med oss och arbetar för oss. Om det är första gången eller för hundrade gången spelar inte stor roll. Vi ber tillsammans. Gud, vi tror att du har skapat oss till din avbild. Att du har räddat oss genom din son Jesus Kristus. Och att du är nära oss genom den heliga ande. Vi bekänner vår tro. Jesus Kristus, när vi påminns om vårt dop till dig, ser vi att vi ofta och på många sätt har brutit vårt löfte att följa dig och att älska Gud och våra medmänniskor. Vi tar emot förlåtelse och befrielse i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Helige Ande, du förenar oss i Kristus och verkar i oss i både vilja och handling. Vi överlåter oss på nytt i Guds tjänst. Vi överlåter oss till varandra, till det döptas gemenskap över alla gränser och hinder. Du som nu har bett mig i denna överlåtelsebön, du är död och uppstånden i Jesus Kristus. Lev i honom och låt dig uppfyllas av Guds ande. Läs gärna med i välsignelsen. Herren välsignar oss och beskyddar oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och visar oss nåd. Herren vänder sitt ansikte till oss och ger oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Jag är glad att du har firat den här påskdagsgudstjänsten tillsammans med oss. Och innan vi lyssnar på den sista sången så vill jag skicka med det bibelord som vi inledde med. Han sa till dem, gå ut överallt i världen och förkunna evangelium för hela skapelsen. Den som tror och blir döpt ska bli räddad.